första natten utanför Örebro. Nu ska vi äta frukost. Vi är utanför Eskilstuna. Det blir även en varm dag idag. Vi ska göra en rundtur med bussen 55an genom Stockholm. Chauffören är finsk. Regnigt har vi idag också. Vi har gjort en liten tur genom Stockholm och regnar gör det väldigt. Nu står jag till 10 minuter över 9. Nu ska vi åka till våran sängplats. Vår campingplats i Stockholm.
ska vi in på slottet. Oh!